Hej hej och välkomna till avsnitt 1 av Skyblock. Här är min potatisfärg. Här har jag kullerstensgenerator och betröter och träd. Här har jag kossor och här fick jag potatis. Och här är den Skyblock-gubbe. Och här fick jag också pumpa. Här är alla mina quests som jag måste göra för att komma vidare. Här ska jag bygga en bro. För att det är liksom kolgeneratorer här. Och jag vill ha kol. Och då bygger jag liksom en bro. En typisk spiraltrappa kan man säga. Hämta trä och... Ja! 2000 years later. Tada! Kolla på bron! Ja! Okej, jag måste bygga mina massa kol. För att få klart nästa upphög som är lätt. Så jag ska göra det. 64 kol. Later. Klar. Vad vi ljus. För att göra facklor och då behöver jag kol. Åh. Ja! Så fort gjorde jag inte då. Och nu måste jag flytta på den där saken. Sådär. Åh. Ja. Nu har jag en... Där. 500 skyblock kronor. Och XP och sten. Nu håller jag på med körda betröter för att nästa quest är att jag skördar 500 XP. Jag skördar 400 än så länge. 2 1 0. Ja då! Bara äta rödbetor. En stack ska jag göra. Sen ska jag hugga 200 cobblestone. Ja, det är hur mycket som helst jag måste göra nu. Sen måste jag hugga typ 200 logs också. En kvar. Jag är klar. Jaha. Och det där är vad jag får. Jättebra. Ge mig Alex B. Slut. Nu är det dags att göra mina 100 logs. Här är mitt nya skin som jag fick i YouTubers Creator Skin Pack. Och nu har jag gjort en massa quest här. Off camera. Och klar. Nu får jag nya. Örnen är lika med hittad. Och här finns det husträd. Och kycklingar. Där var det kol.
Och så ska det finnas en skyblock-gubbe här någonstans också. Där borta. Få 20 stekta kycklingar ska jag göra. Halvvägs klar. Men jag behöver 2 till. Onstigt. Tack för att ni tittade på den här videon och hej då. Nu är jag klar med ännu ett quest. Hej då!